Hej allihopa! Jag tänkte ta och göra en uppdatering på svampgurkan som odlades på friland på vår balkong. Och det blev ju inte så mycket, men det blev åtminstone en gurka. Och nu har den här fått ligga inne i någon månad ungefär och fått torka till sig. Så nu tänkte jag försöka öppna den och se om det faktiskt blev någon svamp inuti här. Så det känns jättespännande. Som ni ser här så har jag börjat skala av lite grann. Som ungefär när man smygkikar lite grann på julklapparna innan julafton. Och det går ganska lätt att öppna. Den känns fortfarande lite fuktig inuti. Men jag tänkte att själva svampen sen skulle få ligga och torka för sig själv. Så se. Det är ganska tjockt skal på den. Om det vill lossna ordentligt. Jag vill ju inte förstöra den här. Nu när vi äntligen fick åtminstone en. Så att se. Satt ganska hårt. Jag har inte att den skulle ha börjat lega och blivit ordentligt torr. Men jag kan inte hålla mig längre. Nu har den fått vänta tillräckligt länge, så nu vill jag verkligen öppna. Man ser att det är väldigt fint. Den här ska ju egentligen odlas i växthus. Men när någon säger att man inte kan göra det, så är det alltid bra att prova ändå. För det kan gå. Den lyckan är ju total när man faktiskt lyckas. Även fast man har många odds emot sig. Ska se. Just här satt det lite hårdare. Avskade. Det har mycket tjockare skal än jag trodde att den skulle ha. Jag hade inte tänkt att det skulle vara så pass tjockt ändå. Det här är en otroligt häftig upplevelse att ändå kunna odla sin egna tvättsvamp. Och det är någonting som jag kommer att prova att göra kommande säsong med. Även då på friland. För uppenbarligen så går det. Nu vet jag inte om det är sommarens tur. Eller om det var för att jag förodlade den väldigt tidigt så att jag fick tjuvstarta inomhus. Innan den fick komma ut på friland. Nu ser man att den borde ha haft lite mer tid på sig att torka till. Men det här går. Försöka att skala och så försiktigt det bara går, men måste ändå ta i lite grann. Och nu är det borta. Titta så häftig den blev. Känns ganska mjuk. Och inuti så är den som hålformad som man ser. Det ryms en del frön där inuti. Och se om jag kommer att spara dem och försöka så. Se om det funkar. Nu är den ju ganska slämmig och lite mjuk så, men jag kommer att lägga den här på tork och se hur den känns efter några veckor. Så, prova på allihopa. Det kan funka, även om det sägs att det bara behövs växthus. Kram på er!